Välkomna till Maska husbil med Lasse Bengtsson. Och idag kollar jag in tyska märket Hobby. Ett märke som tillverkas i norra Tyskland för engelsk skull, runt i Bayern. Nära Kiel ligger deras fabrik. Modellen jag kollar in, det är en Hobby Optima Deluxe T65 GE Forsberg Edition från 2021. Listpris 887 900. Här går den på 829. Ett lagom stort garage, välinrätt. Väldigt fräscht. Schysst lucka, bra stängmekanism. Och här inne döljer sig gasoltuberna, eller rättare sagt utrymmet för gasoltuberna. Också väldigt fräscht. Bak på bilen har vi ju cykelhållaren Thule för två cyklar. 60 kilo fixar den. Måste erkänna att jag gillar verkligen färgsättningen på den. Lagom mycket färg. Mina färger dessutom. Schysst. Och bilen, den Fiat Ducato Automatare 140 hästars. Cockpiten, som alltid på Fiats bilar, trevlig. Härlig färgsättning. Schyssta fåtöljer. Här är plats till 4 personer totalt sett med bälten. Inredningen håller bra kvalitet. Snyggt. Och köket på vänster sida. 3 gasolbrännare. Och en trevlig vask med luka. Schyssta lyckor över här, bra förvaring. Kryddhyllorna bredvid. Lådorna, kvalitet, gott om plats. Stort, rimligt, kyl och frys. Kvalitet och väldigt snyggt. Ja, det är frysen där inne alltså. Jag fattar inte om man öppnar den, men jag kom på det snart. Hur fasen gör man? Jo, man så, nej, inte där heller, utan hur fasen funkar detta? Jo, man måste väl, nej men, hallå. Aja, så lätt var det. Och långbäddar, det är någonting vi verkligen uppskattar med vår husbil. Här också väldigt bra utrymmen. Trappan är väldigt trevlig. Kan man gömma saker. Morgontofflor kanske. 2 garderober. Kontakter, lampa, schyssta gardiner, bra utrymme för förvaring. Inte mycket klaga på inte. Och här inne har vi då duschen. Trevlig sådan med taklucka så man kan släppa ut ångan. Och där också vasken. Med trevliga utrymmen, spegel, plats för parfymer och så vidare innanför. Prenumerera förresten på kanalen, please. Dörr som man kan dra för duschen. Inte min favoritvariant, men helt ok. Se, jag har redan problem att stänga den. Det är mig det fel på, det är inte bilen. Och där inne har vi även toastolen.
för er som missade. Schysst belysning. Nu lämnar vi. Tack och hej. Vi ses igen inom kort. Ha det gött, gott folk. Kolla gärna på maskahusbil.se. Adjö, Maja.